Starten vid full moon race och halvvägs för Gax. Var det cirka 28 grader för Gaxlöparna i skuggan idag, så de har fått känna på rejält med färg. Vi andra vi har varit lite lugnare än så länge. Kom igång. 10 minuter in. Kom in i tempot. Otroligt vackert att springa på. Jag kan inte säga att kvällen är annat än perfekt. Temperaturen är fallande, fuktigt och gott. Tappa krigare, i alla fall blott. Nu kan vi springa då.